Jag hade inget val. Man spår oss sen länge, polisen. Bara om jag golade skulle det låta mig gå. Det skulle låta oss alla gå. Men de ljög för mig. Jag spenderade flera år i fängelse tack vare dig. Arvid är död tack vare dig. Vi skulle smuggla koks över gränsen. Vi kunde bli rika. Men ville du det? Nej! Ingen köper kokain längre, sa du. Du är död för mig, på grund av dig. Mm.